Idag ska jag gå igenom de 5 jobbigaste typerna av användare på Facebook. Nummer 1. Den som gillar sina egna statusar. Alltså den här gruppen, jag förstår mig inte på dem riktigt. Jag menar, om man skriver en status eller gör ett inlägg, ett foto, lägger upp en bild, vad som helst. Varför gör man det om man inte gillar det? Så vad fan i helvete gillar ni era egna inlägg för? Nummer 2. De som tar bort vänner, men sen ändå skriver meddelanden på chatten. Alltså jag menar, om jag inte vill ha kontakt med en människa, då tar jag bort den från Facebook. Men inte fan sitter jag och skriver på chatten till samma människa sen. Nummer 3. De som kommenterar ett inlägg, sen när de får diskussion om sin kommentar, ja, tar de bort kommentaren. Ytterligare en grupp som jag absolut inte förstår mig på. Jag menar, skriver du en kommentar, stå för den för i helvete. Nummer 4. Den som har Facebook, men som bara läser andra statusar men aldrig eller väldigt sällan skriver egna. Nej, det här fattar jag inte alls. Facebook är ett socialt media. Man skriver statusar. Man läser inte bara andra statusar. Alltså jag har varit med så många gånger om att jag har mött folk på stan som säger att jag såg på Facebook att du har fått ett nytt jobb. Ja, men vad fan, dig ser man ju aldrig på Facebook. Nummer 5. Den som tar bort dig som vän. Lägger till, tar bort, lägger till, tar bort. Det här fattar jag liksom inte. Vill du vara vän med mig eller vill du inte vara vän med mig? Bestäm det någon gång. Det var min lista med de 5 jobbigaste typerna på Facebook. Tycker du någonting annat, skriv en kommentar i kommentarsfältet här under. Gillar du den här videon så klicka tummen upp. Gillar du den inte, klicka tummen ner. Och om du gillar kanalen, prenumerera. Tack för mig.